När man är i Göteborg kan man titt och tätt möta såna här fina sopbilar. Göteborg är en mycket renlig stad. Den är känd för det, bland annat. Och man har inte mindre än 14 bilar av den typ som nyss svepte förbi. Vi följde med en sopbil upp till Majorna och Masthugget. Och där fick vi se de här fina sopgårdarna, omgärdade av betongmurar. Vi befinner oss inte i några miljonärskvarter, tvärtom. Men renhållningen i Götet är nu en sak för sig. Soptunnorna hör till de fina vagnarna. Ni ska strax få se. I Göteborg sköter kommunen om hela renhållningen och fastighetsägarna hyr de specialkonstruerade tunnorna för en billig penning. Tunnorna passar till vagnarna på så sätt att locket öppnas först när vagnens lock automatiskt går upp. Inuti vagnen grips soporna av en roterande skruv som pressar ihop och för in dem. Renhållningsmännen ser alltså inte soporna under hela proceduren. Som de själva sa, det här jobbet kan man klara i söndagskostymen om det kniper. Behöver jag tala om att sopvagnen är helt täckt. En gång varje halvår byts soptunnorna ut för en grundlig rengöring. Det låter som en saga allt det här, men SF-kameran på Göteborgsbesök kan intyga att det är rena rama sanningen och en självklar sak för göteborgaren. Så är SF-kameran tillbaka i Stockholm och där möter den genast de gamla sopvagnar som förmodligen var med redan vid Gustav Vasas intåg i huvudstaden. Denna läckra procedur, okänd och otänkbar för göteborgaren, är daglig syn i Stockholm. Snälla, goa, söta, makthavande, törs man be om och hoppas på en ändring. November kan tyckas vara en olämplig tidpunkt för besök på västkusten. Här är vi emellertid på Hälsö som ser betydligt kärvare och mera vardagsgrå ut idag än när vi la grunden till semestersolbrännan i somras. Inga granna baddräkter och inga bruna bara ben längre. Men båtvarven på västkusten har just i dessa dagar fått en vitamininsprutning som heter duga. Den stora isländska fiskebåtsbeställningen. 45 båtar har Island beställt och av dem ska 8 byggas på Peter Petterssons och J.W. Bergs båda varv här på Hälsö. Hela isländska beställningen rör sig om 12,5 miljoner kronor. Det är inte småsaker det. På det Petterssonska varvet håller man just på med att resa den första fribärande takstolen. I kontraktet är det nämligen bestämt att de isländska båtarna ska byggas under tak. Här är herr Pettersson själv, som synes en av de så kallade breda pojkarna. Det bergska varvet har redan sin bygghall i det närmaste färdig och man har släckt kölen till den första av de 5 båtar som kommit på varvets slott. Här är direktör Berg, övervakande arbetet. Den kraftiga svängda försteven är av ek. Dimensionerna för de isländska båtarna är något större än för våra svenska. Jojomensan, nu har man fått jobb på varven en tid framöver och det är allt annat än dött på Hälsö, trots att det inte är sommar. Nu är det dags att vara tillsammans igen i en enda stor familj. Där både han där och jag, och filmförfattare Stevens, är medlemmar. Jerka Ågren heter en av våra allra som käraste bröder, och här är en annan. Han är lite nervis, men han behöver inte söka läkare för det. Boxningssäsongen har börjat, pang pang! Djurgårdens mellanviktare Fröberg anfaller holländaren Karel Boll i andra ronden. Boll har svårt att hänga med i holmgången, men han är ursäktad. Han har flytt hit efter att ha tvångsarbetat för Tyskland. Här bryter domaren kampen, som nog blivit jämnare om Boll hunnit upp i sin matchvikt. Publiken bereder sig för nästa pilsner. Det är Ture Ågren mot amerikanska flygaren O'Donohoe som är en fighter av rätta ullen. Friska fläktar som gör att Glocaruel måste rätta till kravatten. Den kom i oordning av kostdraget. Ture Ågren sekunderas naturligtvis av broder Erik. Medan amerikanen har välterviktaren Bokvist till hjälp i sin ringhörna. Nu börjar det sig han som visar björn. Försiktigt trevande först, men inte länge. Ågren ger signalen till fientligheternas inledande och han har ett klart övertag över O'Donohoe. 2 års krigstvunget uppehåll i amerikanens träning har satt tydliga spår. Men rätt som det är blixtrar han till och hoppar in i handgemäng. Det blir vild slagväxling där svensken får in det mesta. Och O'Donohoe har svårt med precisionen och avståndsbedömningen. Där är Ågren bättre röstad och så går amerikanen ner för en visit på kanfasen. Eftersom det inte är sängdags än är han snart på benen. Ågren anfaller igen och alla stjärnbanerets himlakroppar dansar för ögonen på O'Donohoe. Men han ger sig inte och märker inte att ronden är slut. Här förlorade han klart, men av de 70 matcher han gick före kriget vann han 62, så han är ingen vanlig duvunge. Detta är en ringa del av de Stockholmstöser som aspirerar på Lucia-värdigheten 1944. 50 är kallade, men blott 10 blir utvalda. Vilka? Ingen vet det ännu. Bäst att charmantisera sig före skärselden inför juryn. Juryn, ja, hur kan den vara? Jag måste ringa hem till mamma en enda gång till.
Här är juryn. Fru Karin Juel flankeras av världsmästare Arne Andersson och legitimerade allmänbildningsmagistern Knutsson. Brrr. Men var inte rädda, små flickor. Bisterheten var bara båg. Ett kamouflage för trions hjärtegodhet som är av ädlaste halt. Stoppa tryckt undan bromtabletterna och låt mamma vara i fred där hemma. Juryn bits inte. Varken fru Juel eller herrarna Andersson och Knutsson.